Vad kul att du ska åka på utlandsstudier eller praktik. Innan du åker iväg är det viktigt att du har förberett dig genom att läsa på om platsen dit du ska åka. Ju mer du vet och ju mer du förbereder dig innan du reser, desto enklare blir det att tackla det oväntade och undvika onödiga risker. Har du till exempel funderat på vilka koder och normer finns i landet? Hur är det politiska läget? Hur förhåller man sig till tid i landet? Tilltalar man varandra formellt eller informellt? Är det säkert att gå ut själv på kvällen eller finns det områden att undvika? Försök att ta reda på så mycket som möjligt så undviker du otrevliga överraskningar och chansen är större att du får ut så mycket mer av din vistelse. I den här filmen kommer vi att visa hur du kan förbereda dig när det gäller din säkerhet och vad du behöver tänka på om någonting händer under din utlandsvistelse. Fokus kommer att vara vad du själv kan göra med en förhoppning om att öka din medvetenhet om vilka risker som kan finnas. Vi är måna om att du ska ha det bra och att din utlandsvistelse blir en upplevelse att minnas. När du som student vistas på LiUs campus och i LiUs lokaler ansvarar LiU för din arbetsmiljö. Nu ska du åka utomlands och studera eller praktisera vid ett lärosäte eller en organisation där LiU inte har ett ansvar för din arbetsmiljö. Det innebär att du som utresande student har ett mycket stort eget ansvar att ta reda på vad som gäller på den plats där du befinner dig, att följa de regler som finns och anpassa dig efter gällande förhållanden. LiU tar dock ett ansvar innan du reser genom att förbereda dig till exempel genom den här filmen. Du är försäkrad via studentutförsäkringen. Riskbedömningar görs när LiU skriver avtal med partneruniversitet och med stöd av UD:s rekommendationer och avrådanden samt ambassadernas reseinformation. Men viktigast av allt, vad kan du göra själv? Studera UD:s reseinformation och den svenska ambassadens information om landet. Ta fram mobilen och ladda ner UD:s app Resklar här och nu så är det gjort. Vad bra, nu har du redan gjort det. Beställ European Health Insurance Card på Försäkringskassans hemsida om din utlandsvistelse är i ett annat EU-land. EU-kortet ger dig rätt till medicinskt nödvändiga sjukvårdsförmåner utan annan kostnad än den aktuella patientavgiften. Kortet ska alltid visas upp i samband med sjukvård. Läs på så mycket som möjligt om landet. Nyheter, kultur, väder, sedvänjor, säkra områden att bo i, säkra transportmedel, regler i samhället och på lärosätet och så vidare. Du kan hitta bra information på till exempel Utrikespolitiska institutets hemsida Landguiden. Vad kan UD hjälpa dig med? Hjälp och stöd vid kris och allvarliga händelser i landet. Om du förlorat ditt pass. Om du blivit bestulen och behöver hjälp att få tillgång till dina pengar eller i värsta fall ett nödlån. Hjälp med juridiskt ombud om du blir gripen av polis. Det är även viktigt att veta vad UD inte hjälper till med, till exempel att de inte erbjuder tolkservice, inte ger turistinformation, inte betalar skulder eller fungerar som bank och inte ingriper i ett lands rättsprocess. Om något mot förmodan händer på platsen du befinner dig behöver du ha koll på flera olika saker. Följ medierapporteringen, både lokal och internationell media. Följ lokala myndigheters rekommendationer. Kontakta anhöriga och nära. Följ ambassadens rekommendationer och svara om ambassaden söker dig via appen Resklar. Även LiU kan, framförallt vid mycket allvarliga och hastigt uppkomna situationer i landet, söka kontakt med dig via mail för att se om du är okej, påminna om var du kan få hjälp samt se om du har frågor om din studiesituation. Kom ihåg, du kan få akut hjälp dygnet runt av Falk Global Assistance. Kontakta dem på telefon +46 858 77 1749 eller via e-mail fga@se.falk.com. Vad kan LiU hjälpa dig med när du kommer hem från din utlandsvistelse? Om du behöver prata om det inträffade kan du få hjälp med samtalsstöd via Studenthälsan. Studievägledare och din fakultet kan ge stöd och råd gällande dina fortsatta studier.
En annan sak du ska känna till är att du är automatiskt försäkrad via studentutförsäkringen som Kammarkollegiet ansvarar för. Studentutförsäkringen gäller dygnet runt i utbildningslandet. Under lov så länge du vistas i utbildningslandet och studierna fortsätter efter lovet. Under direkt resa mellan utbildningslandet och hemorten i Sverige. Observera att vid privat resa till ett annat land gäller inte studentutförsäkringen. Om det mot förmodan har hänt något i landet som medfört kostnader för dig eller något annat har hänt dig personligen, till exempel att du har blivit bestulen, så ska du skicka in en skadeanmälan tillsammans med kvitton till internationella enheten vid Linköpings universitet. Du står själv för dina utlägg och begär ersättning i efterhand. Glöm inte att göra en polisanmälan vid brott och skicka med skadeanmälan. Vill du få fler goda råd inför dina utlandsstudier så har Kammarkollegiet mycket bra information på deras sida Goda råd vid utlandsstudier. En annan bra sida att hitta läsvärd information på är Sweden Abroad. Sist men inte minst, ha nu en trygg och säker vistelse utomlands.